Lydia Ersberg, utvecklingsledare, folkhälsa på Region Västmanland. Du ska prata om friluftsliv och folkhälsa. Jag jobbar på enheten för folkhälsa vid Region Västmanland och tillhör liksom Henrik här, regionala utvecklingsförvaltningen. Och jag ska prata lite om friluftsliv och kopplingen till folkhälsa. Yes! Och folkhälsa är säkert, som många av er vet, ett begrepp som handlar om dels vilken nivå av hälsa vi har i befolkningen, men även hur den fördelar sig. Så det handlar ju om att vi både ska ha en så god folkhälsa som möjligt, men att den även ska vara så jämnt fördelad som möjligt. Och idag är det ju så att vi har inte en jämlikt fördelad folkhälsa, utan det skiljer sig mycket både när det gäller den fysiska och den psykiska hälsan i vår befolkning. Och det handlar ju mycket om socioekonomiska faktorer, alltså som arbete, om man har en högre utbildning och vilken ekonomisk situation man har. Så att det finns en ojämlikhet som vi behöver jobba med idag. Och om vi tittar på hälsans bestämningsfaktorer som säkert många av er känner igen, så är det så att en människas hälsa påverkas av en mängd olika faktorer. Och de som är närmast personen själv är individuella faktorer som kön, ålder och arv. Och de är inte så lätta att påverka, men många av de andra faktorerna är påverkansbara. Och de här samvarierar med varandra och kan fungera både som skydds- och riskfaktorer. Och där ser vi ju att kopplat till friluftsliv så har vi ju kopplingar till både fritid, kultur och föreningsliv. Att det är viktiga faktorer som påverkar människors hälsa. Och om vi tittar på Sveriges friluftslivspolitik så är ju ett av målen där friluftsliv för en god folkhälsa. Och det handlar ju mycket om att skapa förutsättningar för att komma ut till regelbunden fysisk aktivitet i naturen. Och även där då så är det viktigt att vi ser och att vi tittar på vilka grupper det är som kommer ut i friluftslivet. För det finns ju idag en ojämlikhet även där, så det är någonting vi behöver kika på just eftersom det finns kopplingar till hälsa, vilket vi ska kika på nu. Ja, för de hälsovinsterna som vi vet finns är ju att det finns en stressreducerande effekt. Det kan stärka den kognitiva förmågan. Det kan förbättra den psykiska hälsan och det kan främja sociala kontakter. Har man grönområden i sitt bostadsområde så kan det bli så att man skapar en bättre integration till exempel. Och framförallt som vi pratat om att det främjar den fysiska aktiviteten, vilket har en mängd positiva effekter både för den fysiska och den psykiska hälsan. Och ur ett folkhälsoperspektiv så är det ju framförallt viktigt att skapa förutsättningar för det vardagsnära friluftslivet. Och det här gäller för alla, men framförallt för de grupperna som har det sämst ställt. För forskningen visar det att det är de personerna som har det sämst ställt och som har sämst hälsa som också får de största effekterna av att komma ut i naturen. Så därför är det otroligt viktigt när vi bygger vårt samhälle att vi ser till att det finns grönområden lättillgängliga. För det är det handlar om, att det ska inte vara svårt att komma ut, utan att det ska finnas en tillgänglighet oavsett vart man bor. Men det är ju så att utövandet skiljer sig åt. Det finns en ojämlikhet i utövandet av friluftslivsaktiviteter. Och ur ett folkhälsoperspektiv så är det viktigt att titta på den högra sidan där, de grupperna med lägst andel friluftsaktiva. För det är ju också de grupperna då som vi har störst effekter om vi jobbar med att fler i de grupperna får den här tillgängligheten, så har vi så mycket att vinna. Och tittar vi då på alla så är det de som är lägst andel friluftsaktiva, så är det personer mellan 16 till 24 år, alltså det är väldigt unga vuxna. De är inte så aktiva i friluftslivet, och sen när man kommer över 85 år. Tittar vi på män så är det lägst andel mellan 16 till 54-åringar. Och tittar vi på kvinnor så är det när man har kommit över 65 år som man inte är lika mycket ute i friluftslivet.
Det är heller inte lika vanligt om man är född i ett annat land än i Sverige och om man är endast förgymnasialt utbildad. Och vi ser även att boende i storstäder och i förortskommuner inte är lika aktiva när det gäller friluftslivet. Och vad gör man då? Vad är det vanligaste att man gör? Framförallt är det ju ut och röra sig i naturen. Det är ju inte så komplicerat. Och här är det som är störst text, är det som är vanligast att man gör kopplat till friluftsaktiviteter. Och ur ett folkhälsoperspektiv så är det ju det viktigaste att man kommer ut än vad man gör. Och vi ser ju här att det behöver inte vara så himla komplicerat. Utan det gäller att det finns tillgängligt, lättillgängligt för att man ska utöva någon typ av friluftslivsaktiviteter. Och det här är en bild kring fysisk aktivitet. För vi ser ju här då att det finns ett starkt samband mellan friluftslivsaktiviteter och fysisk aktivitet. Så vi kan ju se att om vi får fler att vara ute i naturen så är ju det ett sätt även att främja den fysiska aktiviteten. Som vi vet har en rad positiva hälsoeffekter för oss, både fysiskt och psykiskt. Och det här är en bild från vår Liv och hälsa ung-undersökning som är en undersökning som vänder sig till årskurs 7, 9 och 2 på gymnasiet här i Västmanland. Den genomfördes i februari nu 2020. Och vi kan ju se att det finns en ojämlikhet mellan olika grupper i de som kommer upp till rekommendationerna om fysisk aktivitet. Det är vanligare bland killar att man kommer upp till rekommendationen. Det är vanligare om man är heterosexuell än om man har en annan sexuell läggning. Det är vanligare om man inte har en funktionsnedsättning. Och om man har föräldrar som är födda i Sverige är det vanligare att man är fysiskt aktiv. Och om man har båda föräldrarna arbetar och om man inte är orolig för familjens ekonomi. Och det här är skillnader som finns bland våra ungdomar. Och då får de här kvarstå då, så blir det ju väldigt stora effekter på folkhälsan och belastningen på vården. Och tittar vi på den vuxna befolkningen så kan vi se att 2/3 i Västmanland rör sig tillräckligt mycket. Och det är lika vanligt bland män och kvinnor. Sen är det lite geografiska skillnader här och där ser vi att Sala är den kommun som har högst andel med tillräckligt fysisk aktivitet och Surahammar ligger i botten just när det gäller det här. Sen skiljer det sig ju inte mycket så. Och även i olika områden i Västerås så ser vi att det finns skillnader i utövandet. Och nästa bild handlar om stillasittande. Motsatsen kan man ju säga då till fysisk aktivitet. Och den här är ju rätt så skrämmande när vi ser att det är de allra yngsta vuxna som är mest stillasittande. Och sen sjunker det ju äldre man blir för att sen vända upp igen när man är 85 och äldre. Och det är ju intressant för när vi såg den här gruppen som hade lägst andel med friluftslivsaktiviteter så var ju det även de unga vuxna. Så här kan vi se en koppling att skulle vi få fler att kunna komma ut och i naturen och röra på sig så kan vi också främja fysisk aktivitet och minska stillasittandet vilket skulle ha otroliga folkhälsovinster. Så det finns ju väldigt starka kopplingar mellan de här områdena. Om vi tittar på nästa bild här så är det en bild som visar att vi alla har olika förutsättningar för att kunna få en jämlik hälsa. Det här är en bild som visar en fotbollsmatch och den vänstra sidan här, där har ju alla fått samma typ av pall, samma insatser på samma sätt. Och då är det ju någon som inte ens behöver pallen, den i mitten ser ju inte riktigt och den tredje personen ser ju ingenting vad som händer på fotbollsmatchen. På andra sidan så har man anpassat pallarna. En behöver ju inte pall, har gett den till den i mitten så den får två så den kommer upp och ser. Och den tredje behöver ju en annan typ av pall. Och det är samma när vi pratar om olika insatser för friluftslivet. Så behöver det vara olika anpassningar utefter vilken målgrupp det är. Vi kan inte göra lika utan det finns ju vissa grupper som behöver olika. Man har olika förutsättningar för att kunna komma ut i friluftslivet. Så det är någonting vi behöver ha med oss när vi tänker på det här. Och just eftersom vi ser att det finns sådana kopplingar mellan folkhälsa och friluftsliv så är ju
om vi lyckas med att få lite fler personer av de som inte är så aktiva inom friluftslivet idag att bli det, så är ju även det ett steg till att vi faktiskt kan minska den här ojämlikheten som vi ser i folkhälsan. Så att vi ser väldigt starka och tydliga kopplingar och att friluftslivet verkligen kan vara en främjande faktor för hälsan. Det var nog det jag hade. Och har ni frågor eller funderingar till mig eller till någon på min enhet, så finns mejladresser här. Och även om man vill ha mer statistik kring den här liv- och hälsoundersökningen eller så, så finns det också länkar här. Och jag vet inte, ni kanske får ta del av de här presentationerna i efterhand eller så. Gissar jag. Ja, det var väl det jag hade.